Slack var... Du kommer med andan i halsen och har inte hunnit betala parkeringsavgift eller någonting. Men... telefonen var död när jag skulle göra det. Så... Ja. Ja, men det går ju. Ja. Kanske men då... blir en dyr föreläsning för dig där. Ja, det... det får vi väl se, men det tror jag väl inte. Nu ska jag bara plocka fram allting här också. Så. Ja. Ja. Det... det är sista faktiskt föreläsningen i delkurs A det här. Just det. Så det är sista chansen jag har att sätta åt Johan lite. Ja, ja, det ska vi nog... förbereda mig lite. Jag vet inte om du behöver förbereda något. Det är det som är grejen med det här. Mm. Att du inte är förberedd egentligen. Men det blir lite saker som behövs då för att kunna jobba med den sista examinationsuppgiften i delkurs A här då, 21. Så om vi tar och lägger upp, tänkte jag den där bakom oss i alla fall, så kommer det att handla om, eller rubriken på det här är validering och strukturerad felhantering. Och strukturerad felhantering, det är väl lite ambitiöst med tanke på innehållet som sådant egentligen. Men det kommer att handla om här, det är kort om reguljära uttryck, vilket kan vara användbart när vi är i behov av att validera saker och ting. Och jag tänkte att jag skulle göra det lite problembaserat här. Johan, du ska få råka illa ut, höll jag på att säga. Och så hoppas jag verkligen att du råkar illa ut då, för annars så liksom försvinner den pedagogiska finessen med det här. Alltså, ja, men det ska, du, nej, det ska alltså, jag se till att göra mig till så att jag råkar illa ut. Ja, just det. Ja, det är bra det. Mm. Så har vi någonting som heter kommandoradargument. Det är när vi vill göra lite mer generella applikationer. Där vi inte liksom hårdkodar in allting, utan vi kanske i samband med när vi startar vår Node-applikation att vi vill skicka in lite data in i applikationen helt enkelt. Och det kan man ju då göra via kommandoraden, och det kommer vi att titta lite närmare på. Och ibland är det som så att våra applikationer, när vi använder oss och kör den där, så vill vi att applikationen ska meddela med avslutningskoder, som det så vackert heter på svenska, med någon felkod då, om någonting har gått på tok helt enkelt. Så det är de sakerna som vi ska behandla här idag. Är tanken? Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. Så jag menar, det här är inte rocket science direkt egentligen. Reguljära uttryck, det återkommer vi till. Det är närheten av rocket science det. Mm. Men så är det. Ja, jag brukar ibland, men de är ju effektiva att ha, men ja. Ibland kan de ställa till det med. Man kan sitta väldigt länge. Ja. De är kraftfulla. Men om vi kan ta det här lilla exemplet. Okej, vi har en klass här, vi har en konstruktor, vi har en adressrad, vi har ett postnummer och vi har en ort. Och sen så har vi en toString då varför vi ska åstadkomma någon lite snajsig utskrift. Okej, typ. Så det här är en adress. Alltså, ja. Det ska hålla en adress i ett e-handelssystem. Ja. Och väldigt enkelt. Vi struntar i adressdatan, utan vi nöjer oss med adressen, gatuadressen, postnummer och orten. Mm. Nu ska jag bara plocka fram lite verktyg här som gör att jag kan peka lite mer bättre. Så jag menar, då kan vi skapa en adress då, det är en klass, så när vi ska instansiera ett objekt och så skriver vi ju new såklart. Och sen kan jag skicka med de här tre argumenten som vår konstruktor kräver här uppe. Och jag menar, skriver jag då till exempel då Storgatan 1, 1, 2, 3, Mellanslag 4, 5, Storstaden, så okej, okay, det är väl en okej okay adress här i Sverige i alla fall, va? Och sen så, ja, jag har ju jobbat på posten en gång i tiden på sommarna i alla fall. Det är inte helt ovanligt att det dyker upp någonting sånt här. Och Lillgatan 2, ingen aning, alltså en Lillstaden. Mm. Men det är ingen giltig adress ju. Ja. Men frågan är hur, eller postnummer i alla fall, hur ska man hantera sådana här saker då? Nu ska jag inte vara så elak som jag ska be dig validera båda gatuadressen, postnumret och orten. Mm. Utan vi nöjer oss med postnumret och det ska validera det då, så att det följer det här mönstret som vi har i Sverige i alla fall. Vi ska inte göra det så himla avancerat så att det måste vara ett existerande postnummer. Nej, det är inte så himla enkelt heller, eftersom databaserna för att ta reda på giltiga postnummer i Sverige är inte helt enkla att komma åt. Ja, nu har du faktiskt dykt upp ett gäng tjänster. Det har gjort för det har varit ett stort problem i alla fall. Jag kollade faktiskt det igår, men det finns liksom ingen
vad ska vi kalla, myndighet som står bakom det här, utan det är någon privata initiativ. Ja, exakt. Så jag menar, okej då, hur ska man tänka? Vi säger här nu då att okej, vi fokuserar på postnumret här. Mm. Vi ska validera det så att det är 5 siffror i då, och sen så kan det vara ett mellanslag mellan 3:e och 5:e siffran. Eller 3:e och 4:e siffran. Ja. Och du får inte använda reguljära uttryck. Nej, precis, för det var det jag satt och tänkte på de verktygen vi har, så skulle jag ju... I det här fallet så skulle jag välja att splitta upp den här. Alltså vi ganska likt det här vi gjorde med ord. För att man skulle kunna se det som att de första 3 siffrorna sen ska vara ett mellanslag, så ska det vara nya siffror. Jag skulle splitta det där på mellanslag. Mm. Och ta reda på om båda orden, om vi säger så, kan konverteras till nummer. Det skulle kunna vara en lösning på det där. Man skulle kunna tänka sig att ta bort, göra det enklare, att man tar bort alla specialtecken och bara behåller nummer och kontrollerar om det finns 5, om numret innehåller 5, eller strängen då, om man gör tillbaka till en sträng som innehåller 5 tecken. Mm. Sen är det en liten grej till här också, den får ju inte börja på 0 numret. Nej, ja, just det. Då får man ju ha en if-sats för det, där man kontrollerar att character 0 inte är 0. Mm. Ja, Det skulle ju gå, känner jag. Men jag är inte jättesugen på att skriva den if-satsen. Varför det då? Ja, så jag ska göra det. Nej, jag kan väl säga så här. Skulle jag låta Johan göra det här, alltså då skulle vi ha att göra här, tror jag, en kvart, 20 minuter, en halvtimme minst, alltså innan man har täckt in alla olika fall som kan inträffa. Mm. Så det är ju stökigt som tusan, så du ska faktiskt slippa det. För, jag menar, roligare kan vi ha att se på när du kodar just den här saken. Men alltså det jag vill komma till, man kan ju göra det på jättemånga olika sätt såklart. Mm. Och det här är ett sätt att göra det på. Ja, där har du gjort något liknande. Ja, hur gjorde du då? Ja, alltså... jag kan väl säga, det här är inte bara en av lösningarna på problemet. Alltså det som jag valde här att göra till slut då, det var just att, om man bara tittar inledningsvis, så det som jag har gjort här, det är ju först och främst att jag kapslat in en semiprivat egenskap då, underscore postal code. Mm. Så att jag har en getter och en setter, och i setten så kan jag ju då validera värdet som jag vill tilldela min semiprivata egenskap. Och du utgår ifrån att den inte är rätt. Ja, precis. Alltså det är liksom ett litet trick man ofta kan göra som kan förkorta ens algoritm rätt så mycket faktiskt. Det är ju göra ett antagande, och i det här fallet så är det mest säkert att göra ett antagande om att det är ett icke-korrekt postnummer, för då behöver jag bara fokusera på när vet jag att det här är korrekt, och när jag vet att det är korrekt, pang, då kan jag sätta den här lokala variabeln valid till true. Och sen om den nu inte är ett korrekt postnummer, då kastar jag ju bara ett undantag helt enkelt. Annars så där behöver jag inte ens ha någon else-sats, eftersom pro lämnar ju den här sätten ju med en gång. Så här kan jag bara tilldela this underscore postal code till hela Sverige. Mm. Så det är ju liksom det som är huvuddragen. Sen gäller det att undersöka liksom det här postnumret, och det kan man ju göra på jättemånga grejer, så olika sätt. Så ett svenskt postnummer måste vara 5 eller 6 tecken. Mm. Och är det 6 tecken, då måste det 4:e tecknet vara ett mellanslag. Mm. Men om man skriver ett bindestreck där då? Ja, men då är det inte giltigt. Mm. Ja, kommer inte det. Ja, men det är ju inte det. Nej. Och sen så börjar jag ju loopa igenom den här, och eftersom jag är i behov av att använda mig av i utanför for-loopen lite längre ner här, så har jag valt att skriva i ett här. Mm. Utanför for-loopen. Och så för varje tecken då så undersöker jag då om det är ett mellanslag. Är det ett mellanslag, okej, då struntar jag i det och så går jag till nästa tecken helt enkelt. Och är det då inte ett mellanslag utan något annat tecken, då undersöker jag ju här först och främst om det är ett värde som är mindre än tecknet 0 eller ett värde som är större än tecknet 9. Mm. Om det nu inte är som så att det är det allra första tecknet, för då får det ju inte heller vara nolla. Nej. Och för då bryts den här for-loopen, och bryter vi for-loopen så trillar vi utanför
den klammen, va? Och då körs ju aldrig väl i den historien, och då är väldigt fortfarande false. Kassas ett undantag. Och det här med när du testar större än och mindre än på, det får man ju se upp lite i och med att det är stränga vi hanterar. Men nu vet vi ju att då att noll, och sen ligger de på rad 0-9 i ASCII-tabellen, så därför fungerar det. Men ofta ska man ju passa sig och använda större än och mindre än med stränga kanske. Ja. Men nu, så alternativet har varit att göra om det där till ett number så att säga då. Men det var jag inte intresserad av, för jag ska inte jobba vidare med det här fallet, utan nu vet jag att de börjar så på ASCII-värde 48 plus några till då. Upp till då för tecknet 9. Så en relativt enkel uppgift blev ganska komplex. Ja, lite grann så. Ja. Jag kan säga, det kanske finns någon jätteslug lösning på det här som är mycket kortare. Som där man blandar in heltal och sådana grejer. Men det är ju att fuska. Så jag menar, så det här är ett sätt att lösa på. Sen så kan man ju då få... Det är ju lite utmanande att skriva den här koden. Okej då, så vi ska ha fler postnummer, och postnumren tar slut i Sverige. Så vi måste ha 6 siffror i våra postnummer. Då blir det jobbigt att skriva om. Hur ska vi fixa det i den här algoritmen då? Inte få in att äta en illamående i mig. Nej, det blir lite klurigt, men det går ju säkert att skriva om den. Ja, det gör det. Definitivt går det att göra det med. Alltså, jag orkar inte bara tänka på hur det skulle se ut i så fall. Medan du har muspekaren där bara, så fick vi en fråga här om hur man läser den där if-satsen. Och den ska ju läsas precis som det står egentligen. Alltså, om inte valid, om den inte är valid, kasta ett undantag. Ja. Alltså om den inte är true. Så vi vänder true. Har väldigt värdet false, så blir det ju icke false som är true. Just det, precis. Så är den false, så vänder vi på den. Och är det som true, så att man skulle börja skriva värdet lika med false, då får man en jäkligt sur kommentar från examinatorn. Jaha. Så skriver inte seniora programmerare. Nej, du menar så. Ja, fast, fast man kan, då kanske man har lättare att läsa det. Nej, hade man inte. Okej. Okay. Nu kanske man har det, men inte imorgon. Nej. Precis. Bra. Nej, men då så. Nej, men alltså, ett enkelt problem som helt plötsligt sväller i kod. Och jag vet inte, den här kanske inte är buggfri ens. Jag tycker jag har testat fram och tillbaka på så många olika varianter. Så jag tror den är buggfri i alla fall. Och skulle jag då liksom få i knät, men nu måste vi ändra så att det täcker in även postnummer som har en siffra till i sig. Så det, då har jag att göra ett tag, kan jag säga det. Så det måste ju finnas ett enklare sätt att göra det här på. För jag menar, det här är ett sketet postnummer, e-postadress, telefonnummer, försäkringsnummer, personnummer. Jag menar, you name it. Hur mycket är det inte vi som i vanliga applikationer behöver validera data? För vi vill ju inte börja så att säga bearbeta och arbeta med felaktig data. Och det var det jag var inne lite på. Alltså, anledningen till att vi har den här funktionen just nu, eller den här adressen, det är ju för att vi vill ha datan på ett korrekt sätt när vi arbetar vidare med den i våra system. Sen hur vi hanterar detta mot användaren, det ligger egentligen ovanför det här. Utan det här är ju, den här koden vi har skrivit här, det är ju någonting för att skydda vår kod mot att senare bli fel. En förlängning. Man skulle kunna tänka sig att det exekveras också ute på klienten. Ja. Där man talar om att du har inte matat in ett korrekt post. Nej, då kommer vi, och det är där min invändning då kommer lite. För mig är det två olika use case. Det här talar bara om att det här är fel. Det är det här gör. Det här är fel, gör rätt. Om man sen jobbar med gränssnitt utemot en användare, då bör vi nog ha ett lager till ovanpå det här som i första skedet faktiskt försöker göra rätt åt användaren. Det finns ingenting... Vad är det för nackdel? Varför kan jag inte använda den här koden i det sammanhanget då? Nej, nu vet jag inte vad du fiskar efter. Jag menar, är det som så att jag skapar en adressobjekt och så är det, nu är det bara validering av postnumret såklart. Alltså. Men har man då validering på adressen och orten också dessutom, så hur många undantag kan det kastas? Ett. Så det är bara ett fel som
som kan rapporteras då. Just det, det första som ja. Koden stöter på i det fallet. Och, men vad jag vill åt lite är att tittar man när man designar gränssnitt nu så försöker man ju göra det så enkelt för användaren som möjligt. Och skulle användaren i det här fallet glömma mellanslaget till exempel, då behöver vi någon kod som fixar till det där. Och serverar det här sen vidare ner till det här lagret. Om användaren sätter ett bindestreck mellan i postnumret att fixa till det där så långt det går. Man har säkert varit med om man ska logga in på BankID och sen så skriver man sitt personnummer, men man glömmer skriva 19 före eller 20 till och med kanske vi har någon som behöver göra. Det är ju fruktansvärt irriterande när man får det där felmeddelandet och sen ska man skriva om och skriva 20 eller 19 framför. I de flesta fall så går det att lista ut vad användaren menar och då ska man försöka det. Men det är inte riktigt syftet med den här koden heller. Nu kan Mats betala sin parkeringsavgift också. Ja, vi fick lite olika exempel på hur man kan skriva den där if-satsen såklart. Men den är ju, den här anledningen till att den där är relativt bra är att den är lätt att läsa om inte valid. Alltså det blir väldigt if not valid istället för att behöva krångla till det då. Ja, men då tänker jag att du, nu har du gjort så här och nu ska du ha en bättre lösning på det här och som inte är en crack. Nej, men alltså det som jag är ute efter här. Det är väl lite liksom att visa att ett enkelt problem kan kräva en hel del kod för att lösa och det blir svårt liksom att underhålla det här. Så, och det här är en vanlig sak som man vill göra i sina applikationer faktiskt, att på något sätt bearbeta text och undersöka ifall text uppfyller vissa villkor på något sätt. Reguljära uttryck till undsättning faktiskt är det så. Men det här är någonting, det här kan inte jag i huvudet. Jag kan de absolut mest basala sakerna. Men man klarar sig väldigt långt på dem. Och jag menar, så vad använder man det här? Vad är det för något sätt? Och vad gör man med det? Jo, det är som sagt som det står här. Liksom att man, det är ett sätt som man kan jobba med text för att bearbeta den och hitta mönster. Det här är ingenting som är specifikt för JavaScript. Även liksom om ursprunget faktiskt till JavaScript handlar om validering. En gång i tiden, för en herrans massa år sedan. Och det här är reglerade uttryck. Det finns ju Python, Java, C, Sharp, PHP, you name it. Och syntaxen är oftast, i alla fall, väldigt, väldigt snarlik. Ja, det kan liksom finnas dialekter. Det kanske inte ser exakt likadant ut hur man skapar ett reglerat uttryck. Som man skapar till exempel här i JavaScript så kan du göra med ett reguljärt uttryckslitteral då, som inleder med ett snedstreck och avslutas med ett snedstreck. Och däremellan då, så kan man då skriva det reguljära uttrycket. Alltså precis på samma sätt som när vi skapar en array där vi använder oss av hakparenteser. Eller ett objekt där vi jobbar med klammerparenteser. Så när vi ska skapa reguljära uttryck då kan vi då skriva det ifrån av en litteral då, omsluten då av snedstreck helt enkelt. Det är som, precis som när vi jobbar med array så finns det ju en typ som heter array under huven. Och när vi jobbar med objekt så finns det ju ett objekt, en typ som heter objekt under huven. Och när vi jobbar med reguljära uttryck så heter det regexp. Det där P brukar jag alltid glömma. Ja. För det är andra programspråk jag håller på med så finns det inget P. Sen så, det här kan ju du Johan förresten göra. Kan jag. Känner du igen exemplen här då? Som jag har där under. Exempel där. Reguljära uttrycket 3. Nej. Det är ju rätt så lustigt för jag har tagit det från en liten lathorfund som du hade skrivit. Jaha, ja, som måste, finns någonstans. Det måste ha varit för 15 år sedan. Ja, det var väl, typ det. Det var någonting med Star Trek och sådana grejer som jag tror bort där. Men, ja. Jag skulle ha lagt ut den länken här så hade du fått se på det här. Men alltså då, mellan snedstreckarna kan jag till exempel skriva 3 då. Och det här är reguljära uttrycket och använder det på rätt sätt inom JavaScript. Så skulle jag då kunna få matcha då just på ordet 3. Eller trevligt, eftersom 3 ingår ju i trevligt. Likadant som strejka, ingår ju 3 i strejka va. Sen kan man ju fixa och trixa med de här sakerna och lägga in lite olika tecken då som har olika innebörder beroende på var man skriver dem och hur man skriver dem och sådana grejer. Så skriver jag det reguljära uttrycket då med ett tak allra först och sen 3. Då talar man om för att jag är bara intresserad av de orden.
eller de textsträngarna som inleds med 3 och börjar på 3 då, så då har vi ordet 3 så får den ju träff på 3 såklart då. Så trevligt börjar ju med 3 så det blir väl bra det också. Men strejka, där ingår ju 3 som en, i mitten av ordet så därför så får vi ingen träff på det överhuvudtaget. Men alltså, med lite kunskap då runt omkring de här med reguljära uttryck så kan vi ersätta hela den föregående sätten med en enda if-sats. Och det där ser ju märkligt ut kanske, va? Men det är ju enklare och bättre, i alla fall när man väl kan det här. Så om det nu är som så att det här reguljära uttrycket liksom inte uppfyller då, eller väljut inte uppfyller de villkoren då som det reguljära uttrycket talar om här då, så kommer den här att returnera false och sen så står det ett icke allra först där. Så icke false, det blir true och då kastas det ett undantag. Voilà. Mycket enklare. Ja. Förutom att det där som står i if-satsen inte ser så enkelt ut, men det är inte så mycket JavaScript-kod. Nej, men alltså det är ju lite begripligt, kanske i synnerhet när man får lite instruktioner då. Mm. Så då kan man ju fundera på då, hur ska den här tolkas då? Jo, då är det så att mellan snedstrecken är det reguljära uttrycket, va? Och den inleds ju med den här taksymbolen som talar om att det här är starten på strängen. Och starten på strängen måste då vara en siffra. Mm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Och det definieras av det att man har skrivit 1, så streck 9 då inom hakparenteser. Och sen då så istället för att skriva 0 till 9 där så kan man ersätta det med ett backslash d då som står för digit, en siffra. Och sen så står det då liksom hur många mellan klammerparenteserna det är här nu då. Så du ser här, så det här är ju ett helt nytt språk. Och det spelar ingen roll vilket programspråk du jobbar med eller någonting sådär. De här sakerna som står mellan snedstrecken här då, det är lika i alla. Oavsett programspråk alltså. Det är de här, hur man skapar de reguljära uttrycken. Det skiljer sig däremot. Det här är ju väldigt specifikt för JavaScript att man skriver de här snedstrecken då. Men backslash då, d och sen 2 där talar om att det måste vara 2 siffror 0 till 9. Och sen så har vi då ett mellanslag och sen ett frågetecken. Och det där frågetecknet gör då att tecknet före det får det finnas 0 eller 1 förekomst av. Och sen därefter så har vi backslash d och sen 2 stycken av den på nytt igen. Och sen så är det slut på strängen. Mm. Och det finns ju lite latcho-verktyg för det här. Jag vet inte, har du plockat fram något? Ja, det var innan jag såg den här så tänkte jag att man borde visa ett sånt verktyg. Och sen hade du, nu har jag visat att jag har säkert ett annat verktyg. Nej, alltså, jag kan bara säga som så här, de här verktygen som jag har visat där, det är alltså saker som finns ifrån dokumentationen på MDN. Ja, okej. Okay. Det är därför som jag valde dem där. Ja, jag sökte på, och det brukar jag göra när jag ska lösa, så söker jag på RegEx Explorer eller någonting liknande och då brukar man få upp. Så jag fick upp det här verktyget, det ser ungefär likadant ut. Vad jag då kan göra, vad som jag brukar göra, det är att jag brukar skriva ett antal testfall. Alltså postnummer jag kommer på att så här skulle en användare kunna skriva. Användaren skulle också kunna skriva ingen aning. Sådär då. Och nu kan man ju lätt börja latcha lite med den här. Och jag skulle kunna skriva en trea där till exempel. Och då ser vi direkt att skriver jag bara en trea så matchar jag och får massvis med träffar här. Och mitt mål är ju nu att lyckas träffa alla postnummer som är korrekta. Inte de som inte är korrekta. Jag vet inte om jag ska testa mig på det då. Ja, men vadå? Och bara försöka resonera mig fram. Jag skulle kunna börja med att konstatera att vi skulle ha, det skulle vara 5 siffror. Mm. Och då kunde jag använda mig av backslash d. Kom igen. Men herregud. Men det var väl riktigt? Var det riktigt? Där va? Jaha. Backslash d, då ser vi, nu matchar den alla siffror. Ja, men du har ju ett g efteråt där, så är det globalt, så då fortsätter man att leta efter den första förekomsten. Ja. Och
Ja, precis. Den matchar trean, matchar nian, fyra, och vi ser nästan det, för att det är inte helt blått, utan det är små mellanslag mellan de blåa, så det är specifika matchningar. Om jag då sätter, vad sa vi? Jag kunde sätta en hakparentes. Ja, klammerparentes. Klammerparentes, förlåt. Två, till exempel. Mm. Då matchar den siffrorna i block om två. Mm. Så 39, 34, 39, 54. Så den matchar sådär. Sätter jag en trea där, så matchar den de där. Och där börjar vi likna. Nu börjar vi ju träffa de här första då. Nu ser vi att det inte är helt rätt, för att vi har det här specialfallet här. Med att det ska, får inte inledas med nolla. Mm. Och lättaste sättet är ju att då istället för att använda den här backslash D. Helt enkelt tala om att det är 1-9 som får förekomma först. Så att jag inleder med det. Jag lägger på en hakparentes. Talar om 1-9 får förekomma en gång. Och sen efter det så ska det inte komma tre siffror utan två siffror. Mm. Och då ser vi, 393, 394, 232, men inte 012. Ja, men det verkar ju träffa hyfsat rätt här, tycker jag, till att börja med. Vi ser dock ett problem att den här 232 som vi har här nere, där verkar ju vara ett mellanslag innan, och det är ju faktiskt inte korrekt. Nej. Det här är en typisk sån här grej där jag kan tycka att då ska programmet sen in och fixa det här åt användaren, ta bort det där med. Men det tänker vi inte på nu, utan nu vill vi bara fånga de korrekta. Då måste jag se till att, anledningen till att den matchar så här och att den matchar, om jag skulle ta bort den där och sätta en etta där, att vi får matchning på flera olika ställen, så är det för att den fortsätter, eller den fel, det är G1, men att vi får matchning på något annat än det, alltså som den här sekvensen, så det här mönstret som har skrivit kan befinna sig var som helst i strängen. Ja. Och det som är intresserad av är att du tittar från början av strängen då. Mm. För inleds det inte med en siffra, 1-9, så då kan det inte vara giltigt, och då är det meningslöst liksom, att den finns det tredje tecknet. Nej, det spelar ingen roll. Nej. Vi vill att det ska börja från början, och då har man, och det är ju nästan det vanligaste att man har det här taket med då, för att tala om att den bara ska matcha det. Nu vet jag inte varför det inte fungerar. 1-9, det är två gånger. Okej, det är inte roligt att skriva den där koden liksom utan reguljära uttryck, men det är lätt att hålla sig för skratt när man skriver reguljära uttryck också. Jag ser inte varför inte det där funkar. Är det rätt riktigt? Ja, det är det ju, för den tolkar ju sen så. Jag tror att den tolkar det här som en text. Den har inte det som separat. Nej, så är det ju såklart. Det stod någonting om multiline där. Det är egentligen verktyget. Multiline enabled. Ser vi det någonstans? Eller lägger jag ett M? Jag vet inte om du har flags uppe till höger. Där kanske. Där, multiline. Så. Den vi vill att varje rad här ska ses som en inmatning, och det var det den inte gjorde, utan då matchade den hela istället. Och eftersom jag hade ingen aning först så blev det fel. Nu ser vi att nu verkar vi träffa bara de som inleds på ett korrekt sätt. Mm. Vi tänker inte att SE393 inleds på ett korrekt sätt heller. Ja, sen efter det, och då, här är det lätt, ska vi ha ett mellanslag, så sätter jag ett mellanslag, då ser vi att nu filtrerade den bort 39345, för det fanns inget mellanslag i den. Och sen efter det så skulle vi ha siffror, ytterligare två siffror. Sådär. Mm. Nu är vi nästan hemma. Ja, du har ju... Det är en för mycket. Ja, den där ska ju inte med, för det står ett K där. Alltså, okej. Okay. Så då måste vi kontrollera så... Eftersom man kunde ha någonting som talar om att det här skulle vara början, så måste det finnas något motsvarande för slutet då, eller? Ja, och det, om man såg på din slide, så var det så mycket som... Ja, nu ska vi lyckas göra det. Du var på fel sida Atlanten nu. Mm. Ja, ett dollartecken i slutet. Mm. Det är väldigt vanligt att man inleder med tak och avslutar med dollartecken när man skriver reguljärt uttryck, för det oftast så vill man inte att den ska... matcha någonting före och efter den här strängen. Och det betyder att när vi tittar på det här, så ur den här så lyckades vi plocka ut två postnummer som var skrivna på korrekt sätt. Gör det? Nej. Alla är rätt.
Ja, men det saknas väl ett som är korrekt, för man behöver ju inte ange ett mellanslag. Behövde man inte det? Nej. Ja, det sa du kanske. Ja. Aha, så då kan vi sätta att mellanslaget här då ska vara noll eller ingen gång. Och det går också att göra... Nej, det ska inte bli max en gång. Nu ska vi se här, om jag kommer ihåg det. Jag undrar för att du kan skriva klammerparentes till 0,1 faktiskt. Så är det va? 0 eller 1, just det. Fast jag tycker man... det är jobbigt att skriva 1, 2, 3, 4, 5 tecken när jag kan ersätta det med ett frågetecken. Just det. För det är 0 eller 1 gång. Mm. Just det. Så då har vi hittat de korrekta. Ja. Och då har vi kanske kommit fram till, har vi det? Samma typ som du hade där uppe. Ja, ja. Precis. Men just att använda ett sånt här verktyg när man sitter... Mm. Börja inte testa det här JavaScript med konsollogg och hej. Åh, det är så jobbigt. Det är bättre att börja så här till man hittar ett uttryck som fungerar. Och sen är det ju givetvis som så, om ni skulle googla regular expression Swedish eller postnummer så kommer ni att hitta massvis med förslag. Sen kan man ju inte bara lita på dem. Man får ju givetvis kontrollera dem och se lite källan och sådär. Det finns många som tycker sig kunna det här. Ja, precis. Kan man väl säga. Det beror lite på. Jag kan säga, jag satt och latchade lite med det här för jag tänkte, ja, jag måste göra en rolig liksom, litet exempel som vi kan ta och diskutera både reguljära uttryck och det som vi kommer till, kommandorad argument. Och så tänkte jag, men då kan vi hämta ut en webbsida så kan vi filtrera ut alla bilder. Mm. Ja. Och det går jättelätt att göra faktiskt med reguljära uttryck, men det ska jag inte visa. Nej, nej. För du ska ha det som ett exempel. Nej, inte alls, utan det är helt enkelt därför att det blev för komplext i alla fall. Ja, vi behövde någonting lättare, så hade vi missat. Mm. Men alltså, som sagt, man hittar mycket, mycket mer information runt omkring de här sakerna just på MDN. Och där finns det länkar till två andra verktyg som är lite duktiga på lite olika sätt. Som till exempel det som är omedelbart bakom oss här nu, regextester. Det ser trevligt ut, för det ser ut som en graf. Kan få en grafisk presentation också. Ja, vad som händer. Ja, som förklarar det här på något sätt. Mm. Och det är väl synnerligen användbart när man gör väldigt komplexa reguljära uttryck. Så kan man få en bild av det hela då. Och sen så får vi väl nästan ta avsluta lite med, vad behöver vi ändra på? Det var ju det, samma fråga som det var. När vi börjar med det här, vad behöver vi ändra på om det ska vara 6 siffror istället då? Ja, det enda jag behöver lägga till. Sista där, ja. That's it. Mm. Jättelätt. Mm. Om man nu vet någonting om reguljära uttryck i alla fall. Okej, vad ska ni ha med egentligen från den här lilla duvningen då, reguljära uttryck då? Jo, att det finns något som heter reguljära uttryck. Och att genom att lägga lite tid på det så kan man spara ofantligt mycket kod. Ja. Och bara känna till att de här verktygen finns. Ja. Och så börjar man testa där. Yep. Och så läser man på och så tar man det därifrån. Mm. Det är väl det som är det viktiga just nu. Och reguljära uttryck, det är ju en sån här, det är ju ett verktyg som... Ja, det är bra att ha i verktygslådan helt enkelt. Det finns i verktygslådan hos alla snickare eller alla programmerare. Mm. Alla vet vad det är. Och ingen vill hålla på med det. Nej, men vissa tycker säkert att det är alldeles underbart för att de har verkligen satt sig in i det och försöker lösa allting enligt det där klassiska if you have a hammer everything looks like a nail. Alltså att man försöker lösa alla problem med reguljära uttryck, men det kan ju vara ett problem det också. Ja. Det är ju som vanligt, man ska inte överdriva användningen av någonting. Nej. Men det tillhör den programmeringstekniska allmänbildningen att veta om att det här finns i alla fall. Och texter. Det är ju det man sitter och jobbar med. Jag menar, hittills har vi jobbat väldigt mycket med siffror och nummer och tal på olika sätt. Men textbearbetning, vi gör väldigt mycket. Och då, ja, jag skulle ha svårt att klara mig utan reguljära uttryck. Mm. Kommer vi in på nästa? Ja, vi kommer in på nästa avsnitt. Fundera på om vi ska ta tidig rast idag. Ja, jag tror nästan det. Så tar vi en kvart och så kör vi igång här. Ja, vi är 5 över ungefär. Yes. Vi fick en fråga över resten som vi sitter och klurar lite på. Eller jag ska visa lite kring frågan. Mm. Eller vill du visa? Nej, visa det, Johan. Jag har skrivit en liten text. Det var det här med svenska tecken, O, E, Ö. Vad som kan vara bra att veta är det
när man gör sådana här reguljära uttryck så kan man lägga på flaggor efteråt, och det kan man göra även i JavaScript. I här kan man sätta, och i, om vi tittar, det betyder case insensitive. Så att när man jobbar med, ofta med text, så kanske man inte bryr sig om det är gemener eller versaler, utan man vill ha allting överlag. Då kan det vara smidigt att slänga på den där i-flaggan i slutet. Sen om jag vill leta efter ett specifikt tecken, då kör jag den här. Och så kanske det är som så att det är jag vill leta efter i det här fallet. Nej, fel. Jag använder mig av... Och det ska vara svårt när man tar sitt tangentbord här. Så, hakparenteser och ä. Då får jag ut alla ä:n. Om jag ändrar den där till ö så ser vi att jag får också versalen ö. Eftersom jag har i-et med så behöver jag inte tänka på det där. Om jag då vill matcha alla tecken A till Z, O, E, Ö. Alltså alltihop. Nu sa jag hela svaret där, för jag är så van med att säga det på det sättet. Men jag kan ju skriva A till Z sådär till exempel. Men då ser man ju att tar jag A till Z, då får jag inte med O, E, Ö. A till Z, det är ju rätt så vanligt att man vill göra det. Finns det någon backslash V eller dubbel V? Ja, eller det gör det också. Backslash. Ja. Men då är det bara A till Z. V. Jag tror det, va? Ja. Då kan man ju lätt föranledas att tro att vi gör sådär A till Ö, för det är ju det vi jobbar med här. Och det ser ju ut att gå rätt. Jag får ju med alla träffar här. Om jag slår av den där så får jag fortfarande med alla träffar. Nästan utom det första versala D:et. Men jag får med versalt Ö. Någonting konstigt händer här. Ja, det verkar inte konsekvent. På den översätter ju det här ju. Så nu ser man inte det i ditt verktyg där som du använder. Men i ditt verktyg så syns det kanske. Ja. Men jag ska bara förklara här vad som händer. För det första, alltså, tar man A till Z eller A till Ö, då tar man alla tecken som finns från gemenen A till gemenen Ö i ASCII-tabellen. Och vad som ligger mellan Z och Ö, det är en massa andra tecken. Ja. O och Ö ligger inte direkt efter Z. Om vi tittar, det är det stora problemet här. Det är därför att om man ska ha alla de här svenska tecknen då brukar man göra A till Z, O, E, Ö, sådär, så får vi med oss alltihopa. Men, återigen, det är väldigt sällan man vill ens testa det här. För vad händer med, till exempel, det kan vi väl testa om jag skriver en sånt där tecken. Jag heter något med... Ja. De där kallas diakritiska tecken. Ja, diakritiska tecknen kommer inte med. Ofta kan man se det här att man ska validera kanske. Det finns vissa fall då det kan vara okej. Om vi har användarnamn på en sajt. Ja, men då kanske vi nöjer oss med A till Z, så får man hitta på att ta användarnamn där då. Ja. Men om man ska validera ett namn, det ska ni aldrig ge er på och försöka validera vad någon heter. För ja, det är nog svårt att göra det med klassiskt svenska namn. Men då vet vi att det finns med bindestreck och det kan finnas, vad kallar du dem, differentialekvationer, höll jag på att säga, men det var inte. Ja. Diakritiska tecken. Ja, men sen får vi också ta in en mer multikulturellt urval av namn, och då är det tecken som finns i tabellen som vi kanske inte ens har koll på. Så att var jätteförsiktiga när det gäller att validera namn och sådär. Men däremot ett användarnamn som man ber användaren hitta på, fine, det skulle man kunna tänka sig då. Ja, nog om det. Ja, just det. Ja, vad ska vi prata om nu? Ja, vi ska inte prata om det här, för det har vi pratat om. Ja. Utan vi ramlar in på det här med kommandoradargument. Någonting helt annat med andra ord. Mm. Väldigt annorlunda. Ja, jag menar, vad menas med det här då? Ja, vad menas med det här? Jag menar, så vi kan ta några steg tillbaka egentligen och så tittar vi på, vi jobbar med funktioner. Och när vi anropar funktioner skickar vi med argument, och när vi är inuti funktionen så kan vi hantera de här argumenten som har skickats med hjälp av parametrar. Varför har vi gjort det så? Jo, bara för att vi vill skicka in information in till våra funktioner. Om jag nu vill skicka in någonting in till min applikation, kan jag göra det? Jo, det kan man göra med hjälp av kommandoradargument. Och det där har ju att göra med att man kanske vill göra det väldigt generellt då. Och när vi startar våra applikationer hittills då, så har vi skrivit npm start. Och vi har också, det går ju lika bra att skriva node och sen så sökvägen till vår JavaScript-fil som vi vill ska kicka igång. Alltså oavsett om jag använder npm start eller om jag använder node för att starta här, så
skickas det med de här sakerna som står efteråt. Det vill säga 1, 2, 3 och 4 här va. Mm. Och de, det är de här då som kallas då kommandoradargument. Mm. Och det här, är det någonting som är unikt och specifikt för JavaScript ihop med Node? Nej, det är det inte. Det här är någonting som är supervanligt att man vill göra så fort som du ska skapa applikationer som du startar ifrån en kommandorad. Mm. Vilket är som vi sysslar faktiskt med just i den här delkurs A ju. Och det är för att gränssnittet i det här fallet, det är kommandoraden. Mm. När vi går vidare i delkurs B och tittar, då har vi en webbsite som, ja, eller en HTML-sida som är, mm, i gränssnittet. Då har vi lite möjligheter med knappar och annat. Men ja, det lämnar vi det här nu, utan ja, nu fokuserar vi på kommandoraden då. Och i Node.js då, så där är det faktiskt enkelt att ta hand om det här, så det är knappt lönt att presentera det. Jo, det är det visst. Argumenten sparas då i någonting som kallas en argumentvektor. Och vektor är? Det är ju egentligen det svenska namnet för array som inte jag använder mig av. Mm. Men ja, de sparas undan i en array helt enkelt. Och den där arrayen kommer man åt genom då till exempel i app.j skriva då process.argv, där argv ska utläsas som argumentvektor. Mm. Mm. Och den här arrayen innehåller precis allt som står här nu då på kommandoraden egentligen. Så det är faktiskt inte bara 1, 2, 3 och 4 som kommer in, utan det kommer även in Node.exe. Alltså vilken, vad är det som kickar igång allting det här egentligen? Så väljer jag att skriva ut den här arrayen då, så är det precis det som vi får syn på, det som står där. Nämligen att skriver jag i ett konsol.log process.argv, så kommer det att skrivas ut följaktligen då en array med ett antal element. För det här är ju en array rakt upp och ner. Och det första som dyker upp, det är ju som sagt det här med Node.exe. Och sen så kommer också vilken fil det är som har skriptfil, eller vi ska kalla det, som har kickat igång det här överhuvudtaget. Och sen därefter, de två första här nu då, så kommer de argumenten som vi är intresserade av. 1, 2, 3, 4. Och lägg märke till här 3:an och 4:an här nu, att det står 3 och 4 uppe på kommandoraden ju. Men det blir i form av strängar här. Så allting som vi skickar in via kommandoraden kommer in till applikationen i form av strängar som återfinns i en array. Och arrayen kommer vi åt med process.argv. Och att ha forward tick på siffrorna, det är bara ett kopieringsmisstag antar jag. Så ja, det är det väl. Det har ingen betydelse, utan allting är strängar. Ja, vanliga strängar. Ja. Det missade jag. Mm. Lättare att se när det var stort framför. Ja. Ofta när man bearbetar den här så väljer man ju då att ta bort de två första. Mm. De är man inte intresserad av. Utan det är 2, 3 och 4 som man är intresserad av. Mm. Men det är så det ser ut. Ja. Och jag menar, så konstigt än så här är det inte egentligen. Nej. Oj då, då hoppar vi lite för långt. Och då kan vi välja liksom att hantera de här kommandoradargumenten då. Så här har vi lite ett exempel där man helt enkelt adderar två tal som skickas in, eller två argument som skickas in via kommandoraden 37 och 5 då. Så för att kunna addera de där två så behöver vi såklart en funktion, mm, som vi inleder med här uppe. Och sen så har jag bara, så fortfarande så, okej, vi skriver ut de här argumenten som skickas hit. Och det är väl de som vi återfinner här också. Och då ser vi ju här då att okej, då har vi den här Node.exe och vi har vår app.js där först och främst. Men jag är inte intresserad av dem. Och det svarar på en fråga vi fick också. Alltså att även oavsett om du skriver npm start eller Node, mm, node source app.js, mm, så npm start är bara en shorthand för en node, ja, source app, så att resultatet blir, mm, alltid node.exe. Det ser vi faktiskt här i utskriften när jag startar den här med npm node startar, så är det node source app.js och så argumenten, det är det som händer under, ja, huvuden, ja. Så det är så den trillar igång, mm, och det är inte på något annat mysko sätt, utan det är ju i package JSON som det här är definierat, mm, vad node start innebär.
Och det är bara för att vi ska få ett enhetligt sätt att alltid starta våra applikationer på, oavsett vad det är som händer i bakgrunden. Ni kommer att märka det tydliga i delkurs B där vi fortsätter på samma sätt. Men då får vi ju då i alla fall hur som helst, har vi de här fyra stycken. Det är ju fyra saker som kommer in här som argument in till vår applikation. Men jag är ju bara intresserad av de två sista här. Så, oerhört vanligt sätt att hantera det här på det är att man jobbar med någonting som heter Slice då, som är en metod som återfinns i klassen Array då. Och i det här fallet så är jag intresserad av elementet som finns på index 2 och så allting som följer därefter. Mm. Och då skriver jag bara tvåan där helt enkelt. Så då, och det den innebär att den skär ut 37 och så framåt. Mm. Och viktigt, som du säger, att den skär ut och den skapar en kopia här. Va? Vi har ju använt Slice för att kopiera tidigare också, eller sett att det går att göra i alla fall. Ja. Och det är viktigt att det blir en kopia, för vi, förvisso kanske vi har full kontroll över den här applikationen, men vi det är kanske någon i framtiden någonstans som vill använda sig av nollan och ettan. Och då är det för process.argv, den har man ju tillgång i hela applikationen, vad som helst, inte bara i app.10. Så det vet man ju aldrig vad, om det är någon som vill hämta någon information därifrån. Så den ska vi ju inte påverka, utan vi gör en kopia precis som vi är vana vid. Sen därefter är så i det här lilla exemplet här då, så skriver jag bara ut dem där. Då ser vi ju här att myargs här, de innehåller just 37 och 5 och ingenting annat. Och är det som så att det inte finns någonting förutom de två första elementen uppe, alltså applikationen kommer inte att krascha eller någonting sånt där, utan det enda som myargs i så fall får, det är en tom array. Mm. Och det är ju strängar här, det ser vi ju också i myargs, 37 är en sträng och 5 där är också i form av en sträng. Så när jag sen så anropar add här ju, då är jag ju tvungen att göra om det där från strängar till heltal, och då har jag bara använt number här och slänger med det där. Jag använder inte parse int eller parse float eller någonting sånt där, för jag vet ju inte om det är ett heltal eller ett flyttal. Men medan så använder jag då bara konstruktorn rakt upp och ner till number, så sväljer den både heltal och flyttal utan att jag behöver specificera det. Och sen så ut med summan. Mm. That's it. Och konstigt än så här är det inte. Men om jag missförstår det här då, så inte skriver 37 och 5 utan jag skriver ut 37 och 5 med bokstäver. Då kommer det att bli problem. Ja, det beror på hur man ser det. Jag bryr mig inte om det här. Nej. Applikationen kommer inte att krascha. Vad är det som skrivs ut då? Not the number skulle jag tro. Ja, NAN kommer att skrivas ut mycket riktigt. Istället för 42 här, så skickar vi in någonting som inte kan tolkas som ett tal, och så kommer det att skrivas ut not the number. Skickar jag bara in ett argument kommer också not the number, eftersom då i så fall så kommer ju det här att utvärderas till undefined, misstänker. Sen så har jag ju skuggat över en lite mer avancerad lösning. Den var svår att se. Den var svår att se, och det är meningen, för jag vill inte att man ska se det, men jag tänkte för huga det så. Ja. Så varje position i arrayen kommer och mappas med numbers. Ja, och då får vi tillbaka två stycken värden här. Mm. Och sen så destruerar jag ju arrayen som jag får tillbaka. Och det första elementet får skapas den konstant som heter first, och för det andra elementet skapas den konstant som heter second, och då behöver jag inte jobba med arrayen därefter. Men det där vill jag knappt visa. Nej, det var en avancerad lösning. Ja, det står ju det också. Man kan knappt se den också. Nej. Det är ingenting vi förväntar oss att ni ska använda det av. Varför valde jag då att ha med den här? För den är ju som sagt avancerad, och jag bestämde mig faktiskt för att inte ta bort den, bara för jag tycker det är så viktigt att visa att det finns inte ett sätt att göra det här på. Och det finns inte ett sätt som är det bästa sättet heller. Jag menar, jag vill inte påstå att den här avancerade lösningen är bättre än den som står ovan. För är det som så att man har svårt att tolka och förstå den avancerade lösningen, då är det ingen bra lösning. Mm. För jag menar, är det som så att man skriver för kort kod, och det blir svårt att förstå bara för den är så kort. Sen om 10 år så är det någon stackare som ska komma in kanske, eller om 1 år, eller du själv, hemska tanke, ett halvår senare ska gå in och underhålla den här koden, och sen läser man koden och så nej, jag fattar inte vad den gör, vad gör man då? Jo, då skriver man om allting från början. Mm. Och det är ju skitdumt att göra det. Då är det bättre att vi skriver klar och tydlig kod. Sen får man väl se vad klart tydlig kod innebär egentligen. Så att man får reda på det också. Ja.
Men alltså, och för vem? Ja, det, jag menar, det handlar ju om utbildningsnivå och vad man har, ja, jag menar, så paradigm. Det, därför går det inte att säga att den konstruktionen är bättre än den där. Mm. Det enda man kan värdera det på egentligen, kan jag ju tycka då, det är att gör den sitt jobb eller inte. Mm. Så då vet vi hur vi börjar en applikation. Då är det dags att tala om hur vi avslutar en applikation efter ett gäng veckor här. Just det. Mm. Varför vill man avsluta en applikation? Alltså applikationen avslutas ju när den, ja, har köpt precis. Då varför behöver vi prata om det här då? Ja. Jo, det har att göra med just att om allting går bra i en applikation, och det gör den ju när ni är färdiga med den hittills, så kommer, så avslutas den ju pang bom. Det är inga konstigheter. Och då jobbar ju Node.js på det viset att den automatiskt sätter avslutningskoden, exitkoden då på engelska, till noll. För en nolla betyder alltid när en applikation avslutas, oavsett om det är en Node-applikation eller om det är en Windows-applikation eller någonting som vi kör i Unix eller vad som helst. Så är det en nolla så betyder att allting har gått bra. Det är noll fel. Mm. Och skickas det ut en ettan, tvåan, trea, 548 eller vad som helst, då betyder att okej, nu är det något fel. Så då får man börja ta reda på vad den där felkoden egentligen betyder då. Och oftast så råkar man ju för att det står felkod 1. Ja. Nästan alltid. Men. Och så har det ju faktiskt varit hittills för när ni har jobbat och skrivit applikationer. Att ni får tillbaka just om ett fel inträffar, när ett fel inträffar som ni inte hanterar. Det vill säga fångar i en catch-sats. Så kommer Node.js automatiskt att lägga ut felkoden 1. Så vill man inte ha det. Vill man inte ha felkoden 1 utan vill ha någon annan felkod av någon obskyr anledning. Till exempel att det är någon som har författat en examinationsuppgift som talar om att man ska skicka ut 26 och 27. Men, det här kan man ju ta analogin till min tvättmaskin gick sönder. Och då står det ER. Ja. Och det är inte så schysst att det står ER1 oavsett vad som har hänt. Ofta så brukar det stå kanske ER53 och så får man gå in i manualen och så får man kolla 53, aha, en fas har gått sönder. Eller, alltså, tanken här är ju att försöka ge information till den som körde. Varför gick det fel? Och får man bara netta så är det så mycket som kan ha gått fel. Japp. Så därför så är det ju så att just den här examinationsuppgiften, den tredje här nu då. Så för att vi ska kunna testa era applikationer någorlunda automatiskt så krävs det att ni talar om för oss, eller för vårt testsystem, vilket fel det är som er applikation har råkat ut för. Och det är därför som det är så himla viktigt att ni gör det här, för annars vet ni inte om er applikation överhuvudtaget råkar ut för det här felet som det borde göra. Så ett sätt att styra det här på egentligen, då har man faktiskt två möjligheter att välja på här i Node. Det är att man använder som en metod som heter exit som tillhör av process. Så process exit och så kan vi skicka med en felkod. Men den ska man inte använda. Hey. Eftersom det här gör att Node, alltså att man tvingar Node att avsluta applikationen. Pang, boom, sådär. Så, och är det som så att man har saker och ting som händer precis innan kanske, för det, nu vet ni inte vad det här är för någonting, men det finns faktiskt asynkrona anrop som beter sig lite asynkront. Till exempel om man ska skriva ut saker och ting i terminalen och sådana här saker. Så kan det vara som så att exit hinner köra innan så att saker och ting liksom är oavslutat i Node.js mening. Så det här är ett väldigt dirty sätt att avsluta. Ett mycket, mycket bättre sätt att göra det på det är att man tilldelar exit code som det står här lite längre ner då. Det är värdet som den ska avslutas med. Sen så låter man Node.js snyggt och prydligt i rätt ordning med allting sånt där avslutas. Så då kan man ju inte säga det här med process exit och anropa den versionen. Det kan man ju anropa precis vad som helst i hela din applikation. Ponera att du har 100 filer i din applikation. Så vad som helst kan du skriva process exit och den bara dör. Puff. Så fort som möjligt. Men det är ju inte snyggt. Nej. Utan istället ska man ju då kasta ett undantag. Och undantag som vi inte fångar och hanterar dem, till slut så bubblar de ju upp, eller hur vi ska uttrycka det, till app.js. Där vi ska, däremot ska ta hand om dem.
Om det nu är som så att vi vill bearbeta, och det vill vi, för vi ska ju sätta den här exit-koden. Så fort som vi fångar ett undantag här i app.js, precis som jag gör här, va? Där vi har då i app.js, där try catch. Så börjar andra upp funktionen main som kickar igång applikationen, och sen så fångar jag alla fel som kommer hit. Som inte har blivit hanterade, och de hanteras här. Och hur hanteras de? Jo, det läggs ut ett litet meddelande då, console error, så skickar man ut felmeddelandet, och sen så sätter jag process exit code till 1 här. För i och med att jag fångar ett undantag nu, så sätts exit coden till 0 på automatik. Men nu vill jag inte att den ska göra det här. Nu vill jag att den ska skicka ut 1 om det nu är ett fel som inträffar. Därefter så undersöker jag om ett fel är av en specifik sort. Man kan också kunna titta på error message till exempel. Om den innehåller en viss sträng, så skulle man också kunna, jag har valt här att skapa ett eget typ av fel. Som jag kan undersöka om det är en instans av då. Och i så fall så sätter jag den här till processed exit code 123. Och snyggt och prydligt så kommer. Ja, snyggt och prydligt vet jag inte i för sig. Men den kommer att avslutas i alla fall just med exit koden 123. Skulle jag inte kunna, den där exit koden, skulle jag inte kunna sätta den i throw istället? Det är när jag kastar undantaget, så då vet jag ju att det var det här som gick fel. Varför vill man ha en i catch? Ja, det kan ju så att lite olika typer av fel kanske i slutändan ändå ska sammanställas till en och samma felkod. Så det är bättre att hantera detta ju närmare, så att säga, ja, där jag avslutar app.js vi är. Och i det här fallet, som sagt, så har jag också då valt att skapa en egen feltyp då. Mm. Och här ser vi det lite utskuggat här också, hur man skriver för att göra en sån sak. Och det är säkrare att göra på det här viset än att kontrollera ifall en textsträng ser ut på ett specifikt sätt. Så är det bättre att undersöka för ett fel som kan bli kastat. Mm. Om det är av en specifik typ eller inte. Mm. Och sen vad jag också vill åt med min fråga, om vi tittar där uppe. Den här som kastar felet nu, den här modulen som kastar felet här uppe. Nu ligger ju det här i main. Så, men, vad gjorde jag nu? Ja, det är en bra fråga. Men vi skulle kunna tänka oss att det här som kastar undantaget, det är precis som i vår statistics med JS när vi har jobbat med undantag där, att det är en modul som egentligen inte har så mycket med Node.js att göra. Den där modulen kanske vi vill köra i webbläsaren så småningom. Mm. Och då kanske vi hanterar fel på andra sätt. Ja, vi kommer definitivt hantera på ett annat sätt. Och då vill vi liksom inte bygga in beroenden uppe i vår modul mot applikationsplattformen. Mm. Utan det vad kallas det här då? Loose coupling kanske du tänker på? Nej. Jag tänker på SOC, separation of concerns. Ja. Mm. Nämligen att vi separerar presentationen ifrån bearbetningen av datan. Mm. Bara för att det är som så att vi har skrivit en sån fantastisk modul som är jätteduktig på att bearbeta datat. Så vill vi såklart kanske använda det på fler ställen i en Node-applikation. Vi kanske vill använda det i en webbapplikation också. Och rapportera fel i en webbapplikation jämfört med hur man gör det i en Node-applikation. Den skiljer sig rätt kraftigt åt. Här gör vi bara console error. Mm. Det skulle vi kunna göra en webbapplikation också. Men det är ju taskigt att användaren av min webbapplikation måste ha konsolfönstret öppet. Mm. Nej, ingen bra idé. Mm. Utan två helt olika saker. Mm. Folk som frågar om det är samma som promise reject. Nu har vi absolut inte kommit in på asynkronprogrammering och promises. Så att nej. Nej, det är det inte. Mm. Men vi kommer att komma in på det där. Ja. Men det dröjer ytterligare ett antal veckor här. Ja. Jag menar, så det är egentligen inte konstigt än så här också. Process.exitcode lika med någonting, puff. Det gör man i catchen helt enkelt i app.js. Så är man hemma. Det är ett protokoll att följa snarare än att det är svårt att göra det här. Det är bara en av alla miljoner detaljer när vi skriver applikationer att hålla koll på. Mm. Så har inte jag tänkt att plåga mig med. Nej. Men vad har vi här då? Nu fick vi frågan här, eftersom du sa A får du kanske säga B, men nu har du kanske inte den koden uppe. Vadå? Hur gör man en egen error-typ? Så som du har gjort där, my error. Ja, jag har gjort den som jag gör. Jag gör den där. Ja, men du har antagligen någonting i my error. Eller
Jaha, den ligger där nere. Ja. Jag såg den inte. Du är i vägen också. Just det. Så. Konstigt än så är det inte. En egen klass som ärver från Error. Yep. Som har en konstruktor som tar in ett meddelande och anropar sin alltså Errors konstruktor. Ja, basklassen där. Med super. Och sen är det jätteviktigt att man sätter this.name lika med namnet på klassen. Ja. Annars fungerar inte instance of. Nej. Det format är så. Ja. Och när det här sen avslutas såklart, och då blir det ju som det är här, lite rött inringat där som vi ser här. Att det, då tål vi att det är den här utskriften som kommer ut, men det är okej att det gör det. Mm. Skulle vi ha sett det här att process text code ska vara lika med noll, då försvinner alla de där felutskrifterna. Mm. Rakt upp och ner. Men fortfarande så blir ju exitkoden 123 alltså. Eller... den blir ju noll, så men alltså då kan vi inte få ut någonting. Nej. Vi får svälja att den skriver ut det här. Mm. Helt och enkelt. Ja, och det kommer att vara korrekt att den gör det. Ja. På examinationsuppgiften. Ja. Det är det vi kontrollerar nämligen när ni lämnar till den här.